jag måste flytta för att här finns det inte någonting som jag vill göra. Men om det finns ett passande jobb, då skulle jag absolut kunna tänka mig att komma tillbaka. Jag bryr mig inte riktigt. 5 år. Jag bor nog inte här längre. Jag kommer nog flytta till en större stad för att hitta jobb inom IT. För att det är en väldigt svår linje att hitta jobb i Haparanda. Det finns jättemycket möjligheter i Haparanda. Alltså ska man jämföra med de södra städerna så det finns jättemycket möjligheter på studier, det är lätt att hitta jobb. Och så har man ingen tro på riksdagen. Man ser det som en ormhåla. Man röstar dit representanter, men representanterna är lögnhalsar. Att alla förstagångsväljare skulle kunna komma och rösta på Folkets hus på lördagen. Så att vi liksom gör en station för alla förstagångsväljare på en och samma plats. Och sen samtidigt så fixar vi festen. Jag tänker att vi vill samla unga och visa hur viktigt valet är. Men också kanske uppmuntra till att komma och rösta. Och är man inte sugen innan så kanske man blir sugen om man får komma till bästa festen. Så att då är mitt uppdrag till er, det är att fixa festen. Mm. Vad skulle vi vilja ha för evenemang? Vilka liksom, ska det vara en artist? Ska det vara liksom, vilken formgivning? Och tanken är att, liksom att trycka dit alla förstagångsväljare. Och man visar upp och så måste vi fixa också någon form av stämpelgrej i vallokalen. Om man inte röstar inne på Folkets hus så vart man än går och röstar så ska man kunna få en stämpel på att jag har röstat och jag kan komma in på festen. Det var nog via det här arbetet med jag röstar och Fanzingos mediautbildning och vad vi kan göra. Och i samband med att vi har valambassadörerna så har vi också en grupp unga som kan jobba med den här frågan och då får vi det ungas perspektiv. Och sen så har jag också funderat på hur vi kan få unga delaktiga inför för valet och att göra valfesten är en sån sak. Men det vore himla kul om man kunde göra en stor valfest. Och sen när vi diskuterar då skulle man kunna ha valfesten den 9:e på söndagen samma dag. Det vore ju spännande. Samtidigt som många är tveksamma om det är jobb dagen efter och så. Så att då behöver vi liksom skjuta valet en dag tidigare. Att man förhandsröstar då på lördagen. Och sen så gör vi en riktigt stor chauffalong-grej på det här då. Men då är det ni som får sätta agenda. Vad ska man ha för bokning och vilken artist eller vad är det liksom som skulle locka de här förstagångsväljarna att komma? Det handlar ju om att mobilisera. Sen hur man mobiliserar och om det här är ett bra sätt att mobilisera på det vet jag inte. Men vi är en liten kommun, vi har inte speciellt mycket ungdomsfester. Samtidigt så är det val och när alla sitter på valvakan runt om i landet så kan ju vi också göra våran valvaka för första gångs väljare. Så man liksom, om jag slarvigt säger festen så handlar det om en valvaka men utifrån ett ungt perspektiv då. Vi hoppas att väldigt många unga kommer och förhandsröstar eller röstar om hur vi nu får till det och tycker att det är